Ja, Josef Westerlund heter jag och bor i Finland i en liten stad som heter Jakobstad med min lilla familj. Jobbar som bergsguide och har gjort det egentligen hela mitt liv. Många pratar om att det handlar om adrenalin och annat sånt här. Men för mig så har det nog aldrig handlat om det, utan det har handlat om den här möjligheten att klara av att göra bra bedömningar över lägen, men också finns det en sån här känsla av att få vara i bergsmiljö och i den miljö som mitt yrke drar mig till, så ger många gånger den här fantastiska frihetskänslan och känslan av att vara i liv, eller vad ska man säga, att man faktiskt lever och upplever någonting väldigt starkt. Och det är den saken som jag tycker är väldigt, väldigt starkt förknippat med varför jag vill jobba också som bergsguide. Det bästa jag vet med Japan så tror jag handlar om den total helheten av en dag. Att dels åka skidor i en helt ganska annorlunda miljö än om man ser på Alperna eller Norden. Helt annorlunda snö, oftast mycket snö. Och sen den här totala helheten av att onsen efteråt väldigt god mat och att uppleva en annan kultur och se nya saker som är inte vanliga när man är hemma. Många fina år. Men för mig var det viktigaste det var att jag fick med mig mina tre söner. Vi har alltid gjort resor tillsammans, skidresor tillsammans, sedan de var 4-5 år gamla. Och att vi då fyra kunde åka hit tillsammans och åka skidor. Det betyder mycket för mig. Det är extremt mycket roligt som hänt under veckan. Framförallt idag när vi besteg vulkanen. Vår guide hade inte kommit upp på 5 försök, så att komma upp på första försöket var väldigt häftigt. Utöver det så var vi ju i Niseko och åkte, och det pudret där var det något utöver det vanliga, måste jag säga. Det var verkligen rakt på, vi har åkt säkert dubbelt så mycket puder som jag hade gjort om jag hade varit här utan guide. Ja, vänta inte, åk med detsamma.